Jag kallas för fiskkonservator Lubbe och jobbar för och med FKP Gear. Vi är ett konstant fiskande märke som plockar fram produkter för vårt fiske och för ditt fiske. Med fler och fler producerade fiskkonservator productionsfilmer så känns det naturligt att vi ska fiska med egen utrustning som vi själva designar utifrån vårt egna fiske. Fiskkonservator Productions Gear syftar inte på mig som jobbar som fiskkonservator, utan fiskkonservering har fått en liten annorlunda innebörd. Att konservera betyder att bevara, så just ordet fiskkonservator betyder att bedriva ett hållbart, ansvarsfullt, ekologiskt fiske som säkrar balans och den ekologiska ordningen under ytan samt stora fiskar för kommande generationer. Jag har faktiskt plockat på mig 3 stycken spetter till middag. Mer än så behövs inte. Det finns ingen anledning till att kötta upp hinkvis med plattfisk bara för att man har ett bra fiske. Så givetvis får de åka tillbaka. Och du får ha det gött. Hej då. På hemsidan kan du kolla in våra schyssta produkter med tillhörande videoklipp. Draugen D4. Spinnspöt. Riktigt skönt att dropshotta med. 6 fot, perfekt båtspö. Det här är riktigt roligt. Narrabofiske är så bra som det är idag. Och man får leka med såna här kompisar. Fördelen är ju såklart att de här är 6 fot, vilket gör att du får lite bättre kontroll även vid såna här havssituationer. Och då kan man mäta lite såna här schysst spätta. Riktigt roligt. Våra produkter hittar du hos våra återförsäljare och vi har gjort allt vi kan för att hålla så hög kvalitet som möjligt till de bästa möjliga priserna. Så att du och jag, vi sportfiskare, ska kunna ha ett schysst märke som inte tar överpriser. Vi säger jag för att varje spö eller bete som hittar sig till en fiskare bidrar till ett starkare märke, ett mer lyhört märke, så att vi kan plocka fram och designa produkter som ni vill ha dem. Så att vi alla kan vara stolta över ett nytt svenskt sportfiskemärke. Så gå med i vår Facebook-sajt där du kan hålla dig uppdaterad, kolla på grymma bilder och videor och vara med i tävlingar och vinna schyssta prylar. Så tack för att du tittade och håll utkik efter våra produkter i butiker nära dig.